man egentligen någonsin så beredd till ansträngning och förnedring som när man drivs av en erotisk längtan? Någonting som kramar en på det sättet sätter en i rörelse vare sig man vill det eller inte, och man förändras. Det röda rummet är en historia egentligen om en ganska ovanlig bostadsaffär, kan man säga. Det är en ung man som sätter in en annons i tidningen där han erbjuder sig skriva en bok till någon som säljer honom en bostad till ett vettigt pris. Det är då en äldre man som nappar på det här och erbjuder en lägenhet i södra Helsingfors på Jungfrustigen. Och vad den här äldre mannen som säljer lägenheten har för drivkraft, så det är ju så pass dunkelt och komplicerat att det skulle man kunna skriva en helt egen bok om. Och det är ju det som han vill att den här unga författaren ska göra också faktiskt. I grund och botten så är det kanske en bok som handlar om att uppfylla drömmar, sina egna och andras. Hur långt är man beredd att gå för att uppfylla sina fantasier? Och hur långt är man beredd att gå för att uppfylla någon annans fantasier? Och så har jag velat göra en djupdykning i det här att växa upp och inse att man är avvikande. Att man inte bara är annorlunda än människorna i ens omgivning, utan att också när man försöker göra efterforskningar och förstå vad det är man känner sexuellt, emotionellt, psykologiskt, att man inte hittar motsvarande, alltså den här ensamheten. Till pappa sa jag att jag inte ville ha flickvän eller skaffa barn. Han frågade då om jag var homosexuell. Jag sa nej. Jag måste ha varit 18 när det här hände, och jag talade sanning. Det var så det kändes. Jag ville inte ha sex med män. Jag ville att männen skulle låsa in mig i en kista och sänka ner mig i underjorden. Men det kunde jag naturligtvis inte säga till pappa.